Jag heter Britt-Marie Svensson och är lärare. Jag tycker det är så roligt i klassrummet. De samtalen som mina elever och jag har om litteratur är så inspirerande. Man lärde sig så mycket när man hade Britt-Marie. Vi hade väldigt roligt under hennes lektioner för att hon gjorde det på sånt sätt att vi ville lära oss. Att få eleverna att titta in till sitt inre och sen också kunna hjälpa dem till kunskap, till att utveckla sig själva. Jag älskar det. Kan jag få betalt ha så här roligt? Ja, det fick jag varje månad. Britt-Marie sa alltid att du ska vara precis den du vill vara. Och att aldrig bry sig om vad någon annan tycker och tänker. Hon har verkligen hjälpt mig med hur jag ska vara som person. Hallå, hallå. Hej, kul att se dig igen. Även om man hade svåra tider i skolan, om man kanske inte kände sig på topp, så kunde man ändå prata med dig och vara sig själv. Det var roligt att höra. Jag gläds med dig verkligen. Ja, det gör jag. Jag tycker du är modig. Ja, det är bra. Jag har lärt mig från dig hur mycket som helst. Ja, faktiskt, jag kommer ihåg våra tider. Så det... Lärare behövs. Du blir som en förebild som Britt-Marie var för mig. Det är skitviktigt tycker jag.